Kamrater, våra utmaningar är många. Medan vi inleder vår 44:e kongress rasar imperialistiska krig runt om oss i världen. Medan vi håller kongress här inne säljer högern ut våra gemensamma tillgångar som om det vore prydnadssaker på en loppmarknad. Och när vi avslutar vår kongress kommer angreppen mot fackföreningsrörelsen och själva kärnan i kampen, rätten att vara organiserad, att fortsätta hagla. Pamparna som huserar aktiemarknaden bestämmer vem som får sparken och vem som får stanna kvar, ropar efter krig och förstörelse, gör allt för att ge överklassen klir i kassan. Samma elit försöker framställa facket som maffian, sjuka arbetslösa som snyltare och människor som fråntagits rätten till ett mänskligt liv som terrorister. Det är mot den bakgrunden, med den insikten, vi formerar vårt motstånd den här kongressen. Vi måste vara ett alternativ, och det blir vi inte genom att enbart säga det. Vi måste göra förändring, vi måste visa att vi inte bara snackar utan att vi faktiskt gör något. Vi kan radikalisera motståndsrörelsen enbart genom att fylla vår egen roll och göra det förbannat bra, mycket bättre än hittills, dubbelt så bra. Vi är de som kräver förändring, och jag pratar om verklig förändring. Vår kamp för fred, frihet och frigörelse är inte en sån som bara vill bomba med lite snällare, smartare bomber. Vi kräver inte en förändring som innebär bara någon procent skillnader i skattesatser. Vi står inte för en politik som inte vill skära ner lika mycket på våra skolor. Vår kamp handlar inte om en verklighet där kvinnor fortfarande besatt mycket mindre än män i plånboken. Eller en vardag där tjejer fortfarande tvingas bli upp maten för att vi inte är nöjda med oss själva. Kamrater, vår kamp handlar om ett i grunden annorlunda samhälle. Och vi vägrar att inordna oss i den ordning där likgiltighet anses som något slags tecken på sund självdistans. Jag återkommer till Sjödin. Var gång som någon förväxlar friheten med tillgången på lagom tempererade måltidsdrycker koagulerar solen och frost brakar in i källan. Det finns inget lagom för det ord jag avser. Det finns knappt plats för dess kraft i världarnas oändliga ljushav. Kamrater, en personlig förebild för mig i frihetskampen var min mormor. Hon dog för ett tag sedan. Hon var en ganska arg kvinna. Hon hatade könsmaktsordning och vad den gjorde med människor. I slutet av 70-talet så grundade hon Sandvikens kvinnojour. Gläntan hette den, och den heter fortfarande det idag efter namnförslag från min mormor Helmy. Hon arbetade som städerska, och det gick rykten på byn om att hon for runt i sin städbil och tuktade män som gav sig på sina fruar i Sandviken. Hon var av många ansedd som den elakaste kvinnan på byn. Kamrater, vi måste sparka igång den feministiska debatten. Kanske inte på det handgripliga vis som min mormor sägs ha gjort, men det är en av våra absolut största utmaningar. Vi har många tunga utmaningar på våra axlar. Och för att nå fram till de högt uppställda målen finns det saker som är avgörande. Kamrater, vi är inga frilansande frihetskämpar. Kraften att lyckas agera som ett förbund, en organisation som väl organiserat går in i motståndskampen är ovärderligt. Hur vi organiserar det kommer alltid vara avgörande för utgången. Insikten om att medlen är avgörande för målen är oerhört viktig. Därför vill vi ha en trimmad organisation. Ett förbund som förmår sätta dagordningen. Därför har vi en demokratisk organisation där styrelser inte bara finns på papper, utan är de som garanterar att det inte är bara de som skriker högst som får komma till tals. Därför ska vi ha ett enhetligt agerande runt om i hela förbundet, för vi vet att det är så vi vinner mark och lyckas få genomslag. Oavsett var man befinner sig i landet ska man känna igen Ung Vänster. När samhällsklimatet hårdnar måste våra prioriteringar göras glasklara. Vi måste i varje diskussion, i allmänhet, men i synnerhet nu här på kongressen, fundera över hur vi kan flytta fram vänsterns positioner. Vilka politiska, organisatoriska och strategiska avvägningar som krävs. Debatten förs inte här eller ute i förbundet för debattens skull, utan för att vi vill någonting mer än. Vi vill föra förbundet framåt i den riktning som vi tror att kan stärka motståndskampen. Vi formerar oss runt ett projekt som vi sen ska konkretisera och genomföra. Och vi går till val och ger människor förtroende att leda det arbetet. Vi måste blicka utåt mot vad som är våra utmaningar och sedan sätta upp målsättningar på kortare och på längre sikt för att nå dit. Våra misslyckanden kan aldrig botas med mirakelkurer. När orättvisorna i samhället förstärks är det inte framförallt nya analyser eller andra arbetsformer vi behöver.
Tvärtom så behöver vi fortsätta projektet med att återuppbygga och förstärka den organisationsmodell vi har. Och se till att våra analyser och teorier omsätts till konkret politisk verksamhet. Därför får vi aldrig fastna i diskussioner som gör att vi går på tomgång, som blir destruktiva och inåtvända. Utan vi ska alltid fundera över hur kan det här stärka oss och hur kan det här ta oss vidare. Kan det vara ett starkt folkligt missnöje att kanalisera? Och vi vet också att missnöje i sig självt inte nödvändigtvis är något progressivt. Ur skenande klassklyftor och ökade könsorättvisor föds det inte automatiskt några frihetskämpar. Vår uppgift är att se till att människor inte knyter näven i buksfickan, kröker sina ryggar i underkastelse och slår ner blicken i gatan. Vår kamp handlar om att bygga stolthet tillsammans, om känslan av att vara en liten del av någonting bra. Vår kamp handlar i grunden om friheten och rätten att få vara människa. Det är ingen utopi vi strävar efter, utan något som är fullständigt realistiskt, det enda rimliga och det absolut nödvändiga. Vi har bara vår egen tid att leva i. Därför griper vi in i den och organiserar oss för förändring. Och det har generationer gjort innan oss och så kommer också generationer fortsätta att göra. Under helgen stakar vi ut något som inte bara kommer vara avgörande för de kommande årens lag om frihet. Utan vi slår tillsammans fast riktning för en kamp som kommer att fortsätta även när vi själva blir gamla och andra tagit vid. Det är ett stort ansvar vi har, kamrater. Och slutligen läser jag ur ordet och friheten. Ett fritt ord, ett bröd för själen och inget annat. Frihet heter det. Jag upprepar, frihet, det enda klimatet där människan kan växa. Det är med stor ära jag förklarar om Vänsters 44:e kongress för öppna.